Tetra Pak är en ganska stor arbetsgivare, mm. ungefär 4000 anställda och ett 40-tal byggnader. Så, och vi har precis avslutat ett stort projekt för att introducera aktivitetsbaserat arbetsplatser. Ja, ja. Så vi har gått ifrån gamla cellkontor till just aktivitetsbaserat. Vad är fördelen med dem, aktivitetsbaserade arbetsplatserna? Oj, där är ju många, många fördelar, men framförallt så blir det ju mycket mer dynamiskt arbete. Man träffar kollegor och med en överhörning som inte man har haft tidigare. Mm. Alltså man vidgar sitt arbets, både arbetssätt men också kunskap kring vad som, ja, vad som händer i företag. Samtidigt som det är ekonomiska vinningar, att vi måste inte erbjuda en kontorsplats för varje individ. Nej. Ja, vi vet att arbetsplatsen nyttjas bara till ungefär 50% på kontoret. Ja. För sen sitter man i möten eller man är ute på, ja, utanför kontoret, ja, eller jobbar hemifrån eller vad som helst. Mm, mm. 4000 anställda nämnde du innan. Hur ser fördelningen ut? Blir spridningen jämnare nu i fastigheterna? Eller? Både ja och nej. Ja. Alltså, samtidigt som vi försöker fördela personalen över de olika kontors ytorna, för det finns ju olika zoner också, alltså high focus room eller öppna allmänna ytor. Samtidigt så märker vi att vissa områden är mer populära eller nyttjas mer än andra. Så ja, vi jobbar ju med beläggningsmätningar och liknande för att kunna utveckla och anpassa våra kontor. Beläggningsmätningar, vad innebär det? Ja, det innebär att, att vi studerar hur mycket varje plats nyttjas. Okay. Om de används eller inte används. Och det är alltid från konferensrum till arbetsplats och skrivbord. Idag gör vi manuella beläggningsmätningar, vilket naturligtvis tar tid och kostar pengar. Så vi tittar ju på smarta digitala lösningar med sensorer för att få mycket mer tillförlitlig data att analysera än att personer ska behöva gå runt och studera. Ja. Som sen kan ligga till grund för att man säger att här är mycket folk, det kanske beror på men det finns den och den lokalen är där och det är nära till toalett kanske. Ja, men precis. Och ta med det sig vidare sen. Ja, men precis. Mm. För då kan man även se hur det förändras över tid, för det kan vara olika projekt och olika saker som händer i verksamheten som också påverkar vilka områden som behövs. För det är skillnad att jobba individuellt eller jobba i en projektgrupp. Och hur ser du, om du får liksom spåna lite i framtiden eller drömma lite, höll jag på att säga, ett smart Tetra Pak kontor i Lund i framtiden. Vad ser du för möjligheter att göra det ännu effektivare och ännu smartare, så att säga? Ja, men då är vi inne på den digitaliserade världen där det öppnas oanade möjligheter. Då tänker jag alltifrån driften av våra byggnader, alltså om tänker värme, ventilation, belysning, att kunna ha sensorer som styr det här. Både för kostnadsskäl och minska energikostnader, men också faktiskt miljöbelastningen. Är vi nära det? Ja, men precis. Tekniken finns. Ja. Så det handlar nog bara om resurser att göra en kravspace och verkligen bestämma vad det vill få ut av det. Men det är ju inga begränsningar rent tekniskt. Nej. Ja, men Andreas Ekholm, jag önskar dig fortsatt lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket.